Kjøttkjøkkeniet et formål som faller fritt har efter tiden 10 sekunder fallit estimeter. Hva betyder det at vi skal ha nu? A. S av 4 er like med 78. Og vi vet at S av 10 er like med meter då. Alltså i meter. Så vi pratar om efter 4 sekunder. Jag ska bara berätta. Ni får lyssna och sen skriver ni om ni vill. Efter 4 sekunder så föll den. Eller. Föll den i 78 meter. B. S' av 4. S' 4, inget av på den. S' 4 är lika med 40. Och efter 4 sekunder är fortfarande så faller föremålet 40 meter per sekund. Alltså det här är förändringshastighet. Jag skulle kunna skriva här också. Egentligen man skriver inte ofta 40 meter per sekund. Så efter 4 sekunder faller föremålet 40 meter per sekund.